som just har kommit ut med sin första LP. Tant Strul består idag av 4 tjejer från Stockholm. Småslarvig. Hon är väldigt varm och öm människa tycker jag. Och det andra är, då är jag inte med på skivan, men nu är jag som spelar trummor på den här låten och det är jag på mitt sätt. Jag spelar ju liksom inte precis så mycket gjorde. Utan det är som jag spelar som jag gör. Det är hon som fixar alla såna praktiska saker. Sen är hon väldigt vildsint. Den som är mest fysisk. Du kan nästan säga klick. Liksom. Så man först skriver en massa saker för sig själv. Och sen så blir det så klick så skriver man en text. Mm. För sig, hon gör låtar, men det är ingen som är viktigare än någon annan för det. Alla liksom kommer med sina. Tänker mycket på om himlen är blå eller om solen skiner. Det är sådana här vackra saker. Vad fint. Titta på molnen, de är alldeles rosa idag. När hon blir arg så blir hon väldigt arg. Blir rädd i ansiktet och ibland så blir hon ut. Kramig. God. Om man spelar med killar eller tjejer, det är inte så stor den betydelsen. Den betydelsen för oss har varit att vi har spelat ungefär lika länge. Vi börjar samtidigt. Vi utvecklas tillsammans. Det är viktigt. Mm. Det är svårt att komma in i ett band som jag gjorde förut. Senare. Nu var de killar, men det hade varit samma situation. Även om de var tjejer som har spelat i 15 år. Släng dig in dem i höbanan. Och sen så... Fnissig, glad, sprallig, nej inte alls barn, bara sprallig. Garven aldrig mycket allvarlig, mycket betänksam. Så det liksom kan växla från ena stund väldigt till fort. Väldigt, väldigt fort. Så. Jag skulle aldrig vilja flytta från stan. Till landet. Till Norge i alla fall. Jag bor i stan hela mitt liv. Det skulle vara lite svårt. Och det är så här, de känsliga små texterna, de här små människorna liksom med ett så, sjunget med en liten ledsen röst och så här. Det är möjligt när jag skrev de här texterna då var känslomässigt det stadiet så där ganska på något vis. Så läser man det nu och så har man på något sätt blivit stark eller man. Det kan liksom upplevas hur som helst, men alla tar det så väldigt personligt. Journalisterna tar det och jag känner det här. Antingen så blir hon så förbannad på att gå tillbaka till 50-tals nostalgin och tjejer som är veka. Och fy fan så dåligt nu när det liksom ska vara stadsfulla kvinnan. Medan andra tycker så underbart att man äntligen blir av så. Vissa känslor ska man inte visa längre. Det ska vara så... Det ska vara så rent och fint. Man ska hela tiden rätta sig. Man ska helst vara stark och man ska inte supa. Man ska så fruktansvärt mycket. Man ska rätta sig efter vad hjärnan säger. Det här de är de tänker åt en. Liksom. Man, det är liksom så jävla mycket som de. Man liksom... Glädjen är mycket att få göra sin grej. Det är ju en gåva bara det på något sätt. Mm. Att få stå på scenen och få spela på mig. Och där står dessutom folk som vill att vi ska stå där. Det är ju liksom... Det är verkligen världens, det är världens lycka att bara få göra en sån sak. Och sen kan ju de få ha sina bilder. Mm. Visst. Och en del blir lyckliga och en del blir missnöjda. Det är ju... Me.
Tant Struls musik är ett utmärkt exempel på att det går att kombinera känslor och politik. Inte till strikta kampsånger utan till mer personliga reflektioner. Många svenska grupper har utvecklats ifrån 70-talets politiska musik utan att för den skull förlora medvetenheten. Vårt studioband den här gången är ett exempel från den här nya generationen. Kaj Martin och Stick heter de och här är låten Hjärta av glas.